Alltså vad fan är det här alltså? Ja, mitt jävla... Är det botox eller detox? Vad fan var de sprutade in för något? Var det... Eller var det Nutella de sprutade in eller? Nutella kanske var. Fy fan. Gud, håller den på att tränga ut eller? Men gud, var det den som kom ut där bak i morse? Herregud, tänk om det var den. Min Nutella som har sprutat in i pannloben på mig. För att jag skulle vara rynkfri. Först blev jag helt finnig i hela jävla pannan. Jag bara, halleluja, vad är det som händer? Jag tror fan det kommer ut där bak. Kan det vart så, tror jag. Mm, så kan det vart. Jag har precis tagit in mig en kvarg. Jag försöker hålla en sundare livsstil. Sen hade jag den här bananen. Den var ju liksom liten. Det är en liten snuts på. Lär dig prata, pojk. Jag försöker hela tiden. Jag hade IG i svenska språket. Ja, men det har väl inte med vokabuläret att göra. Vokabuläret, nej men uttrycken. Uttryck det ordentligt, sa jag till dig. Jag ska... Ja, den var en liten snutt på den. Och den här jäveln, stora jäveln som man vill ha nu, från Bajella. Hallå Bajella, hur länge? Den är, går ju fan att skala, kolla. Så gör man med dem. Jävla skitbananer. Och den här, den är ju så brun så det går ju knappt att titta på den. Jag blir så jävla lack på den skitbananen. Ja, vill ju så jag ska gå och klaga. Kolla här då. Oj. Jag får väl ta en då. Jag tar en då. Det går inte så bra med min diet heller. Nej, men nu har jag ju skitit ut Nutella så då får man ju ta en sån här eller så. Mm. Kan man fråga, vad fan är trillingnöten? Vad är trillingnöten, sa jag till dig? Den är utbytt. Ja, den har de bytt ut. Mot vad då, kan man fråga? Jo, någon jävla lakrispuck. Har de lagt en lakrispuck i choklad? Nej, men du fattar vad jag menar. De har lagt i fel choklad här i. De kan inte byta ut en trillingnöt som har varit där från 30-talet. Det var ju för fan samtidigt som Bill och Bull kom till. Mm. Då får man äta dubbelt så många bara för att liksom kompensera det på något sätt. En trillingnöt går ju inte att kompensera. Det går ju liksom inte att ersätta på något sätt. Oavsett om de lägger till lakris, lakris eller syltas pojk eller hallonsås. Det spelar ingen roll. Trillingnöten är trillingnöten och det gör mig så jävla sne. Och någon bra motivering hade de inte heller. Nej. Då får man ju tröstäta upp hela undre lagret bara för att få någon slags psykos, kan säga. För att få någon slags balans i det. Jobbigt. Jobbigt. Men, jag får skriva ett personligt problem. Och klaga. Så se om det blir något av det. Se vad det här är då. Mm, shit vad sprit. What the fuck? Mm. Nej men. Mm. Det var inte mycket mer än så jag hade. Vad fan är det? Har jag fått något i pannan eller? Herregud, vad är det här? Mm. Är det något där i näsan? Har du inte? Har du blåka? Herregud alltså. Mm. Fuck you fingret. Mm. Nej, men jag får inte ut något vettigt av det här samtalet. Tänk att du får fan svara någon gång. Mm. Mm. Fan, vad var det? Krusbärs. Körsbär. Mm. Här på det.